sax, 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 sax. Betala, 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 betala. Sur, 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 sur. Svart, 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 svart. Ringa, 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 ringa. Rösta, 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 rösta. Middag, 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 middag. Göra, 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 göra. Slips, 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 slips. Låg, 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 låg. Sax, sax. Betala, betala. Sur, sur. Svart, svart. Ringa, ringa. Rösta, rösta. Middag, middag. Göra, göra. Slips, slips. Låg, låg. Tala, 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 tala. Dal, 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 dal. Gifta sig, gifta sig, gifta sig, gifta sig. Molning, molning, molning,
Målning. Läsa. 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 Hård. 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 Potatis. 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 Cykel. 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 Håll. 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 Punkt. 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 Tala. Tala. Dal. Dal. Gifta sig. Gifta sig. Målning. Målning. Läsa. Läsa. Hård. Hård. Potatis. Potatis. Cykel. Cykel. Håll. Håll. Punkt. Punkt. Av. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Bröd. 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 Fråga. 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 Väska. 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 Flytta. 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 Skjorta. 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 Växa. Växa.
växa, växa, samla, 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 bomba, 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 av, av, ring upp, ring upp, bröd, bröd, fråga, fråga, väska, väska, flytta, flytta, skjorta, skjorta, växa, växa, samla, samla, bomba, bomba, myra, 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 gul, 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 nacke, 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 baka, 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 törstig, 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 svår, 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 mjölk, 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 kock, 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 älskling, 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 följ, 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 myra, myra, gul, gul, nacke,
Nacke. Baka. Baka. Törstig. Törstig. Svår. Svår. Mjölk. Mjölk. Kock. Kock. Älskling. Älskling. Följ. Följ. Anteckningsbok. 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 Förmögenhet. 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 Stor. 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 Gym. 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 Sväng. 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 Kust. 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 Tacka. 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 Dö. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Förmögenhet. Förmögenhet. Stor. Stor. Gym. Gym. Sväng. Sväng. Kust. Kust. Tacka. Tacka. Dö. Dö. Skaffa sig. Skaffa sig. Kolla på. Kolla på.
Seger. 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 Ut. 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 Gå. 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 Elefant. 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 Jaga. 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 Färg. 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 Trädgård. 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 Tillsammans. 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 Tillbaka. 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 Beröm. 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 Seger. Seger. Ut. Ut. Gå. Gå. Elefant. Elefant. Jaga. Jaga. Färg. Färg. Trädgård. Trädgård. Tillsammans. Tillsammans. Tillbaka. Tillbaka. Beröm. Beröm. Gammal. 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 Skrivbord. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Chef. Chef. Chef.
chef. B. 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 Långsam. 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 Lång. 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 Skicka. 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 Igen. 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 Kläder. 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 Gammal. Gammal. Skrivbord. Skrivbord. Stanna kvar. Stanna kvar. Chef. Chef. B. B. Långsam. Långsam. Lång. Lång. Skicka. Skicka. Igen. Igen. Kläder. Kläder. Oroa. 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 Se. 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 Fisk. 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 Behöver. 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 Leende. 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 Hata. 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 Brandman. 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 Kanin. Kanin.
Kanin. Kanin. Våt. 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 Björn. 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 Oroa. Oroa. Se. Se. Fisk. Fisk. Behöver. Behöver. Leende. Leende. Hata. Hata. Brandman. Brandman. Kanin. Kanin. Våt. Våt. Björn. Björn. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Nötkött. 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 Lejon. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Efter. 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 Falla. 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 Hjälp. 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 Dålig. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Rädsla. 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 Känna till. Känna till. Nötkött. Nötkött. Lejon.
Lejon. Ha kvar. Ha kvar. Efter. Efter. Falla. Falla. Hjälp. Hjälp. Dålig. Dålig. Tycka om. Tycka om. Rädsla. Rädsla. Vatten. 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 Smörgås. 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 Armbåge. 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 Mun. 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 Tidigt. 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 Examen. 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 Väder. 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 Ön. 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 Billig. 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 Skratt. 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 Vatten. Vatten. Smörgås. Smörgås. Armbåge. Armbåge. Mun. Mun. Tidigt. Tidigt. Examen. Examen. Väder. Väder. Ön. Ön. Billig. Billig. Skratt. Skratt.
Äta. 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 Torr. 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 Steka. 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 Orm. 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 Varm. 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 I. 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 Ledsen. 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 Förstå. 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 Bakåt. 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 Katt. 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 Äta. Äta. Torr. Torr. Steka. Steka. Orm. Orm. Varm. Varm. I. I. Ledsen. Ledsen. Förstå. Förstå. Bakåt. Bakåt. Katt. Katt. Vilja. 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 Vakt. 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 Levande. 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 Höger. Höger. Höger.
höger bakom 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 tå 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 tryck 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 vita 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 arg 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 hacka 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 vilja vilja vakt vakt levande levande höger höger bakom bakom tå tå tryck tryck vita vita arg arg hacka hacka läkare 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 dröm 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 hög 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 suddgummi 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 resten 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 runt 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 springa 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 skrika skrika
Skrika. Skrika. Bild. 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 Gris. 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 Läkare. Läkare. Dröm. Dröm. Hög. Hög. Suddgummi. Suddgummi. Resten. Resten. Runt. Runt. Springa. Springa. Skrika. Skrika. Bild. Bild. Gris. Gris. Gråta. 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 Lektion. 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 Axel. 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 Kjol. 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 Kropp. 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 Strumpor. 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 Så. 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 Borsta. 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 Gruta. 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 Arm. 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 Gråta. Gråta. Lektion. Lektion. Axel.
axel, kjol, kjol, kropp, kropp, strumpor, strumpor. Så. Borsta. Borsta. Gruta. Gruta. Arm. Arm. Sjuksköterska. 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 Klar. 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 Dansa. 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 Bok. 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 Gaffel. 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 Bära. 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 Blod. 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 Flyga. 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 Djur. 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 Grön. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Klar. Klar. Dansa. Dansa. Bok. Bok. Gaffel. Gaffel. Bära. Bära. Blod. Blod. Flyga. Flyga. Djur. Djur. Grön. Grön.
Ursäkt. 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 Snabbt. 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 Får. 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 Frukost. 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 Låna. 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 Fläsk. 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 Kök. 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 Anka. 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 Kort. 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 Familj. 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 Ursäkt. Ursäkt. Snabbt. Snabbt. Får. Får. Frukost. Frukost. Låna. Låna. Fläsk. Fläsk. Kök. Kök. Anka. Anka. Kort. Kort. Familj. Familj. Snabb. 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 Ljuv. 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 Botten. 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 Hud. Hud. Hud.
Hud. Peppar. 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 Get. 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 Ärta. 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 Kör. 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 Sätta. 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 Tand. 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 Snabb. Snabb. Ljuv. Ljuv. Botten. Botten. Hud. Hud. Peppar. Peppar. Get. Get. Ärta. Ärta. Kör. Kör. Sätta. Sätta. Tand. Tand. Groda. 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 Skog. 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 Fylla. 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 Godis. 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 Plocka. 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 Golv. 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 Ensam. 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 Knä. Knä.
knä, knä, par, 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 schema, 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 groda, groda, skog, skog, fylla, fylla, godis, godis, plocka, plocka, golv, golv, ensam, ensam, knä, knä, par, par, schema, schema, fotboll, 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 resa, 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 mot, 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 sitta, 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 svag, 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 hemlighet, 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 anlända, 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 stå, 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 baseball, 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 minne, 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 fotboll, fotboll, resa, resa, mot,
mot sitta sitta svag svag hemlighet hemlighet anlända anlända stå stå baseball baseball minne minne mor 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 tärningar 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 hoppa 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 mygga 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 barberar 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 drake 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 hitta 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 vild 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 sylt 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig mor mor tärningar tärningar hoppa hoppa mygga mygga barberar barberar drake drake hitta hitta vild vild sylt sylt ha på sig ha på sig
Räkna. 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 Avsluta. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Fot. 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 Både. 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 Socker. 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 Galen. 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 Lära. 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 Ge. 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 Ris. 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 Räkna. Räkna. Avsluta. Avsluta. Använda sig av. Använda sig av. Fot. Fot. Både. Både. Socker. Socker. Galen. Galen. Lära. Lära. Ge. Ge. Ris. Ris. Mus. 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 Ben. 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 Frånvarande. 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 Lögn. Lögn. Lögn.
Lögn. Hund. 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 Sluta. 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 Mänsklig. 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 Skriva. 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 Stolthet. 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 Tå. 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 Mus. Mus. Ben. Ben. Frånvarande. Frånvarande. Lögn. Lögn. Hund. Hund. Sluta. Sluta. Mänsklig. Mänsklig. Skriva. Skriva. Stolthet. Stolthet. Tå. Tå. Delfin. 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 Kontrollera. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Fjäril. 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 Ansikte. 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 Fröken. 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 Blomma. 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 Räv. Räv.
Räv. Räv. Sälja. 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 Kall. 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 Delfin. Delfin. Kontrollera. Kontrollera. Tvärs över. Tvärs över. Fjäril. Fjäril. Ansikte. Ansikte. Fröken. Fröken. Blomma. Blomma. Räv. Räv. Sälja. Sälja. Kall. Kall. Måla. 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 Studie. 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 Komma. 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 Lätt. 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 På. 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 Studerande. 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 Dyr. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Tjock. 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 Bära. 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 Måla. Måla. Studie. Studie. Komma.
komma lätt lätt på studerande studerande dyr dyr ha sönder ha sönder tjock tjock bära bära lärare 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 små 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 lilla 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 gå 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 sjunga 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 bröst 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 fånga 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 stövlar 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 tandläkare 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 kyckling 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 lärare lärare små små lilla lilla gå gå sjunga sjunga bröst bröst fånga fånga stövlar stövlar tandläkare tandläkare kyckling kyckling
Leva. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Blåsa. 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 Inbjudan. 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 Blå. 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 Skal. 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 Äpple. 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 Byxor. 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 Runda. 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 Fabrik. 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 Leva. Leva. Njut av. Njut av. Blåsa. Blåsa. Inbjudan. Inbjudan. Blå. Blå. Skal. Skal. Äpple. Äpple. Byxor. Byxor. Runda. Runda. Fabrik. Fabrik. Ung. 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 Köpa. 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 Smutsig. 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 Säga. Säga. Säga.
Säga. Passera. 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 Kniv. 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 Läsa. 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 Hungrig. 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 Steg. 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 Rena. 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 Ung. Ung. Köpa. Köpa. Smutsig. Smutsig. Säga. Säga. Passera. Passera. Kniv. Kniv. Läsa. Läsa. Hungrig. Hungrig. Steg. Steg. Rena. Rena. Glädje. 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 Göra. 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 Växla. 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 Ner. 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 Meddelande. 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 Klocka. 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 Skära. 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 Ton. Ton.
Ton. Ton. Sova. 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 Promenad. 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 Glädje. Glädje. Göra. Göra. Växla. Växla. Ner. Ner. Meddelande. Meddelande. Klocka. Klocka. Skära. Skära. Ton. Ton. Sova. Sova. Promenad. Promenad. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Dörr. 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 Mat. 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 Lim. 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 Tunn. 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 Modig. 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 Bra. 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 Vegetabiliska. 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 Nu. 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 Öra. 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 Lära sig. Lära sig. Dörr. Dörr. Mat.
mat lim lim tunn tunn mode mode bra bra vegetabiliska vegetabiliska nu nu öra öra volleyboll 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 spela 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 lyssna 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 rök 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 närvarande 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 dra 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 post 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 farfar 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 brun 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 brorsan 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 volleyboll volleyboll spela spela lyssna lyssna rök rök närvarande närvarande dra dra post post farfar farfar brun brun brorsan brorsan
Innan. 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 Fängelse. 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 Ful. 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 Jacka. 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 Klassrum. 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 Enorm. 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 Tror. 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 Hål. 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 Prata. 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 Mormor. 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 Innan. Innan. Fängelse. Fängelse. Ful. Ful. Jacka. Jacka. Klassrum. Klassrum. Enorm. Enorm. Tror. Tror. Hål. Hål. Prata. Prata. Mormor. Mormor. Tumme. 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 Skede. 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 Träffa. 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 Dotter. Dotter. Dotter.
dotter, öga, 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 stol, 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 kontanter, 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 bro, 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 nej, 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 döda, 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 tumme, tumme, skede, skede, träffa, träffa, dotter, dotter, öga, öga, stol, stol, kontanter, kontanter, bro, bro, nej, nej, döda, döda, sköldpadda, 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 färsk, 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 penna, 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 prova, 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 simma, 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 bra, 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 koka upp, koka upp, koka upp, koka upp, söt, söt,
Söt. Söt. Polis. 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 Mycket. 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 Sköldpadda. Sköldpadda. Färsk. Färsk. Penna. Penna. Prova. Prova. Simma. Simma. Bra. Bra. Koka upp. Koka upp. Söt. Söt. Polis. Polis. Mycket. Mycket. Mynt. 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 Farbror. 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 Stark. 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 Sjuk. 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 Moster. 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 Hoppas. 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 Häftigt. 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 Jobb. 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 Näsa. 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 Vän. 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 Mynt. Mynt. Farbror. Farbror. Stark.
stark sjuk sjuk moster moster hoppas hoppas häftigt häftigt jobb jobb näsa näsa vän vän kvinna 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 hjälte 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 fattig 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 förlåt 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 häst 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 måltid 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 ha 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 linjal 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 hatt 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 blåsigt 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 kvinna kvinna hjälte hjälte fattig fattig förlåt förlåt häst häst måltid måltid ha ha linjal linjal hatt hatt blåsigt blåsigt
Gråa. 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 Dryck. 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 Kärlek. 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 Vänta. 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 Tvätta. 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 Muskel. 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 Ägg. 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 Tallrik. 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 Besök. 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 Mage. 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 Grå. Grå. Dryck. Dryck. Kärlek. Kärlek. Vänta. Vänta. Tvätta. Tvätta. Muskel. Muskel. Ägg. Ägg. Tallrik. Tallrik. Besök. Besök. Mage. Mage.